Det är ju så att utredningspersonal och åklagare har gått ut och in i det här målet. Och kanske den som har varit med längst, jag vet inte. Varför Palme är mest bekant med dig? Eller? Nej, det tror jag inte. Men hon hade träffat mig tidigare. Mm. Ja, vi har ju fått höra här vilka som inte har fått vara med och skilja fel. Och vi vet att du och Jörgen Almdahl fick vara med. Mm. Har du någon förklaring till att just ni två fick vara Nej, med? Nej, det har jag inte och jag kan inte svara på den frågan. Okay. Du nämnde att fru Palme vid konfrontationen den 14 december ställde några frågor till dig som du ansåg att du av tekniska skäl då inte kunde svara på. Mm. Det var en fråga. Det var en fråga. Mm. Vilken var den? Ja, det är det jag inte kommer ihåg. Det gällde alltså konfrontationen, vad hon skulle komma att få se, som jag minns det. Men jag kan inte komma ihåg formuleringen av frågan. Det enda jag kan komma ihåg är detta. Mm. Var det någon mer ingående diskussion om det här med använda bandspelare? Jag tror att den diskussionen hade skett tidigare, innan konfrontationsförhöret. Mm. Och jag kan inte minnas det. Överhuvudtaget, så, som jag tidigare sa, så sades det väldigt lite, förutom det står antecknat i promemorian. Hade det varit någon större risk att ha ett band förvara på det sätt ni hade istället för det här anteckningen? Nej, men Lisbeth Palme befarade att det här skulle då läcka ut och att hon skulle få höra sin röst tala om de här för henne mycket traumatiska händelserna. Om det var någon skillnad i riskbedömningen vad det gäller era anteckningar och eventuellt band? Ja, det kan man väl säga. Det är kanske inte lika utlämnande att man antecknar vad en person säger som att det tas in på band och att man sen får höra vad man själv har sagt. Jaha, så det har mer med det tekniska? Ja, det tror jag. Men det här är ju liksom... Advokaten frågar om saker jag ska höra som vittne och jag ska ju kanske inte höra som bedömningar. Nej, men det kan ju vara så att det har lämnats några upplysningar eller sagt någonting som ska användas till grund för bedömningen. Nej, inte utöver det vi har varit inne på tidigare. Inte som jag känner till. Ja, då är det inte så. Vilket förhör med Lisbeth Palme var det som gick ut i eten? Jag vet inte det. Det är inget förhör som har gått ut i eten. Inte med hennes röst, utan det var det första förhöret som hölls med Lisbeth Palme som stod återgivet i en tidning. Du sa att hon som... Tyckte jag, eller missförstod jag. Att hon som förklaring till att hon inte ville ha bandspelare... Nej, det var inte sagt någonting. Nej. Men du sa någonting om ett förhör. Nej, hon var rädd att det skulle missbrukas, att bandet och hennes röst skulle missbrukas. Och hon var allmänt sett skeptisk mot att utredningen på det sättet att det hade läckt uppgifter. Och jag sa någonting om att det första förhöret som hölls med Lisbeth Palme, att det hade hållits och vad som hade sagts, det läckte ut i pressen omedelbart efter. Ja. Så antingen har jag uttryckt mig suddigt. Jag visste inte. Ja. Jag kanske hörde dåligt. Är det någon annan som har hört någonting om att det gick ut i eten? Nej, det är bara jag. Jaha, då hade jag ingen mera fråga. Någon annan har mera fråga. Inte åklagarna, inte försvararna. Då är förhöret avslutat. Och vi tackar så mycket för att du har kommit hit. Det var alltså Birgitta Blom, hovrättspresidenten och hovrättens ordförande här i förhandlingen som avslutade förhöret med Solveig Ribberdahl, byråchef på Riksåklagarämbetet. Ja, Claes, när man nu hörde henne här, så Solveig Ribberdahl, så var det väl en tröst att också dessa fantastiska åklagare kan ha lite dåligt minne ibland. Ja, Solveig Ribberdahl är naturligtvis alldeles extra noggrann. Hon säger inte mer än det hon säkert kan stå för. Och då visar det sig ju det att det är svårt att komma ihåg. Hon var osäker på flera saker om hon hade varit med vid alla informations
träffar med Lisbeth Palme, det kan hon kanske inte veta, men hon var också osäker på om det var hon själv som hade lämnat vissa uppgifter eller inte. Om det var hon som hade ringt till Lisbeth Palme före konfrontationen och bestämt tid och sådär. Och det är ju så, va? Och trots det här ligger ju inte, det är ganska länge sedan nu, men det är ändå mindre än ett år. Och det är ett viktigt skede för Solveig Riberdahl själv, det som har hänt. Men det går ändå inte säkert att komma ihåg, så det kan man väl... Kan man kalla för en tröst eller om man vill en bekräftelse i själva verket på att människor kan inte komma ihåg så där väldigt detaljerat allting. Det här med Lisbeth Palmes yttrande om att ja, det ser man vem som är alkoholist, det måste hon ju ha fått då någonstans ifrån, men var, det är ju uppenbart, blev det inte utrett i alla fall idag. Nej, det är ju så att i och med att Solveig Riberdahl själv inte har varit med vid alla informationssammanträffanden som har förekommit med Lisbeth Palme, så kan ju inte heller Riberdahl uttömmande svara på de här frågorna. Hon kan inte redogöra för något som har skett när hon inte själv var närvarande. Och det kan alltså ha förekommit uppgifter från polismän till Lisbeth Palme eller från andra åklagare. Och sen finns ju hela den del som handlar om information till Lisbeth Palme på annat sätt, alltså genom massmedia eller genom samtal mellan henne och hennes söner, och det vet ju naturligtvis inte Riberdahl någonting om. Alltså att den här frågan om vad Lisbeth Palme verkligen hade för kunskaper innan, den är inte, den går helt enkelt inte att få ett fullständigt uttömmande svar på. Men det redde hon ju ut i alla fall, att om jag fattade rätt, att Lisbeth Palme, hon visste ju tydligen någonting om vad som hade stått i kvällstidningarna, eftersom hon var upprörd redan när hon kom till den här första konfrontationen och anklagade då de ansvariga för att ha läckt och så. Ja, i vart fall måste, det tycker jag, det, så får man väl tolka Riberdahls berättelse, att i vart fall har Lisbeth Palme sett löpsedlarna på väg till konfrontationen. Om hon har läst tidningarna dessutom och eller hört på radio, det sa väl inte Solveig Riberdahl att hon visste någonting om, men i varje fall löpsedlarna, och det irriterade ju Lisbeth Palme att uppgifterna redan då var ute. Så. Åklagarna ville ju inte ställa några frågor till sin kollega här. Däremot så var ju Arne Liljeros, försvarsadvokaten, naturligtvis intresserad, och han ville ju då få det till, som jag fattade, att de här åklagarna, de vek sig alldeles för lätt inför Lisbeth Palmes propåer om att det skulle vara så få närvarande som möjligt. Jo, försvaren måste ju, det är ju mycket det han kan rikta in sig på, därför att det går, för att nämna det, inte komma ifrån att Riberdahls beskrivning av Lisbeth Palmes uppträdande under själva konfrontationen gav ett mycket starkt intryck. När hon berättade om hur Lisbeth Palme hade blivit alldeles tyst och att hon ville ha en paus innan hon på nytt ville se just nummer 8. Det gav ju, förstärkte kan man nog säga, tycker jag, själva känslan som redan finns då, att hon verkligen var säker vid konfrontationen. Men då finns det ju då de andra delar som är problematiska, eller vad man ska säga, som försvararen vill ta upp. Riberdahl hänvisar till utredningsansvaret och säger att av det skälet, åklagarna har ansvar för att utredningen blir så bra som möjligt. Och av det skälet så sa man nej till Liljeros medverkan, eftersom Lisbeth Palme motsatte sig det. Jag tycker ju att man kanske skulle kunna se det precis tvärtom, att just av hänsyn till utredningen och ansvaret för att den blir så korrekt som möjligt, så borde åklagarna ha sagt att vi går med på alla dina krav utom ett, nämligen att försvararen måste få vara närvarande. Han kan sitta tyst och stilla i bakgrunden, men han ska få vara närvarande, och han ska också ha möjlighet att ställa frågor om han vill vid konfrontationen. Och jag kan inte säga att jag vet, men jag undrar om inte ett väldigt kategoriskt besked på den punkten just från åklagarna hade övertygat Lisbeth Palme om att hon fick tillåta det helt enkelt. Nu fick ju då Arne Liljeros inte vara med för det första gången, och sen visade det sig då inte heller andra gången, men han blev alltså överkörd. Kunde han då inte andra gången i alla fall ha stått på sig mera? Jo, jag tycker möjligen det, eller ja. I alla fall är det så här att Solveig Riberdahl, hon hänvisar till rättegångsbalken
23 kapitlet då, som handlar om förundersökningen. Och i en bestämmelse där så sägs det att försvararen får vara med vid förhör om det inte är till men för utredningen. Och det ansåg man, och därför fick han inte vara med. Men sen finns det en annan bestämmelse som åklagaren faktiskt också tog upp, och som säger att om försvararen, eller den tilltalade egentligen kan man säga, begär att ett förhör ska hållas som komplettering till utredningen, och det finns anledning att hålla ett sånt förhör också, då har både den tilltalade faktiskt och hans försvarare rätt att vara med. Och det som är intressant med det här är nämligen så att Lisbeth Palme har ju sagt att det var hon själv som ville att kompletteringen skulle ske den 26 januari i år. Medan Liljeros då både i tingsrätten och hovrätten har sagt att nej, det var jag som ville. Och nu råkade de möjligen vilja det båda två. Men om man då drar ut konsekvenserna av det här, så är det så att om det nu faktiskt var så att Liljeros formellt begärde att ett kompletterande förhör skulle ske med Lisbeth Palme med anledning av den konfrontationen från december 88, ja, då blir ju den här 23.18 som det är i rättegångsbalken tillämplig, och då har han rätt att vara med. Men det trollade man på något sätt bort från åklagarnas sida genom att säga att de också ville ha ett sånt förhör till stånd. Men så sa hon ju nu. Ja, hon sa det nu, men det tror jag, det är nog lite av en obstruktion egentligen i så fall av den här regeln i rättegångsbalken. Begär försvaret ett sånt kompletterande förhör och därmed också då får rätten att vara med, så kan ju inte åklagarna förhindra närvaron genom att säga att nej, då begär vi också ett sånt förhör. Så att om det där hade ställts på sin spets, vilket det inte gjorde, vad jag förstår, det har inte skett på det viset. Hade försvaret formellt gjort en skriftlig framställan om ett kompletterande förhör, så hade man nog inte kunnat komma ifrån Liljeros rätt i så fall att närvara. Har nu det här förhöret med detta nya vittne i hovrätten, kommer det ha någon betydelse? Ja, det är som jag sa, jag tycker att det ger, man lyssnar ju verkligen noggrant på Solveig Riberdahl när hon beskriver själva videokonfrontationen, särskilt då den första. Men samtidigt så kan hon då inte ge svar på en del frågor som fortfarande finns kvar. Lisbeth Palmes förkunskaper vid konfrontationen. Och dessutom, hur tydligt hon än beskriver vad som hände, så kan man aldrig reparera det förhållandet att försvararen inte var närvarande. Och därigenom alltså betogs möjligheten att själv ställa frågor vid konfrontationen. Tack, Claes. Och med detta så avslutar vi den här kvällens referat och sammanfattning från mordrättegången i hovrätten. Nästa förhandlingsdag är i övermorgon på torsdag. Och då ska ytterligare ett antal ögonvittnen från mordplatsen höras. Vi återkommer alltså på torsdag klockan 18.45, dels i P1 och dels över ett antal lokalradiostationer, med ett sammandrag och kommentarer från torsdagens förhandling. På återhörande.